Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi gå igenom mitt skönhetsskräp. Det här är alltså min Emtis. Och för er som inte vet vad det här är för någonting, så här, det här är alltså en serie där jag går igenom allt mitt skönhetsskräp, sånt som har tagit slut eller av någon annan anledning ska kastas. Oftast så är det slut, jag sparar sällan någonting annat. Och i slutet utav det här året kommer jag visa er allt mitt skönhetsskräp. Och det är enormt mycket. Det är ett litet tag sedan jag gjorde en sån här sist, och det är helt enkelt för att jag höll på så himla mycket med kalendrarna, jag började på ett nytt jobb. Nej men liksom så, jag sket i det, jag hade inte så mycket förra svängen där jag borde vara. Det här är min näst sista, det kommer en i slutet av december och sedan kommer det då en wrap-up video i slutet av året eller början av nästa år, där jag kommer att berätta, alltså visa er allting, jag kommer lägga ut allting och visa er allting som har tagit slut hemma hos mig. Men nu tänker jag helt enkelt att vi kör igång. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Det första som jag har tagit slut på är det här. Det här är sminkservetter från Depend. Jag har redan ett nytt paket öppet. Älskar dessa. Tycker de är jättebra. De är lite oljiga så de tar bort allting jättebra. Jag använder det främst för att ta bort swatches eller rensa upp under ögonen och sådär. Men överlag jättebra. Så de här tycker jag om jättemycket. Kommer absolut att köpa om, jag har redan gjort det nu ju. Jag har också tagit slut på ett par lite billigare wipes, inte för att Depend är speciellt dyra. De här är från Ullared om jag inte missminner mig, typ för en 10. Samma användningsområde, jag tycker bättre om dem från Depend just för att de är lite oljiga liksom, och det tycker jag är bra så att det löser upp allt smink och sånt som man vill ta bort. Jag har en sån här liten påse, det här är inte alla som jag har tagit slut på hittills, men det här är, eftersom ampuller är i glas så lägger jag dem i den här. Jag har tagit slut på några ampuller, bland annat Reserols, två stycken, och en från Babour, en Pollution Protect. Reserolen vet jag redan att jag tycker jättebra om, och den från Babour var härlig men inte fantastisk. Så där fortsätter jag att lägga dem ju. Sedan har jag tagit slut på ett micellärvatten ifrån Cien. Ni vet att jag gjorde en full recension på Lidels hudvård en hel månad, och det här var lite kvar i den. Och nu har jag gjort slut på den. Tyckte jättebra om den här, skulle kunna tänka mig att köpa om. Men jag har så mycket hudvård så det kommer jag antagligen inte göra nu, men jag skulle kunna tänka mig det. Sedan har jag tagit slut på en eye makeup remover, och det här är från märken Kueshi Double Effect. Och den här tror jag att vi från början har fått i en Look Fantastic eller en glossy box eller någonting. Och jag har försökt att gå igenom lite då det som börjar bli äldre nu. Tyckte mycket om den här, det här är en sån här dubbelfasad ni vet, som är blå i halva och genomskinlig i andra, som man liksom skakar innan man tar bort till exempel ögonsmink. Och såna här typer utav rengöringar använder jag framförallt när jag har typ en krämbas, typ en black eyeliner eller något, eller glitter, för att jag inte vill dra runt det hela ansiktet, så tar jag liksom bort det först och sen tvättar jag ansiktet precis som vanligt. Har tyckt jättebra om den här, dock gillar jag en större flaska, och min absolut favorit har jag också tagit slut på, och det är den här jag kommer fortsätta köpa. Det här är The Body Shops Camomile Gentle Eye Makeup Remover. Det här är min absoluta favorit, den är jättesnäll, irriterar inte mina ögon, jag blir inte röd, den tar bort och löser upp allting. Jag har redan en ny sån här, jag har faktiskt till och med två tror jag. Så det har jag redan köpt en ny. Älskar den här, kommer alltid, forever att ha en hemma. Sedan har jag tagit slut på en, kanske till och med två av mina favorittorrschampon. Det är Kronan Apotekets egna. Jag har sett dock att de har släppt den här för mörkt hår nu. Den är jag lite sugen på att testa nästa gång, men jag älskar verkligen den här. Även om jag är svart hår så lämnar det ingen produkt kvar, alltså en färglager kvar i håret. Så jag älskar den här, jag går alltid igenom de här. Nu, sist, eller alltså typ för ett år sedan, kanske lite mindre, 9 månader sedan, så hade de en rea typ att det var 3 för 2 på alla Kronans egna grejer, så då köpte jag typ 12 stycken. Och nu tror jag bara, jag har en på jobbet, jag har en i handväskan och sen tror jag att jag har en igång här. Sen så är det liksom slut på dem, så jag vill snart bunkra upp igen. Jag hoppas, den här videon kanske kommer upp efter det, men jag hoppas att det kommer någon typ av rea på Black Friday tänkte jag. Då ska jag snagga upp några såna här, för det är mitt absoluta favorittorrschampo. Det enda som är negativt är att den brukar läcka lite så här, men de är så pass billiga och så pass fantastiskt bra att jag älskar att använda den ändå. De lämnar inte heller någon direkt textur, utan de rengör i väl flera ord, men den torkar upp olja bara utan att göra håret, ni vet, så här. Ja men texturigt, jag använder hellre ett texturschampo utöver det. Eller texturspray, förlåt. Tagit slut på en duschtvål ifrån Molton Brown, och det här var Orange and Bergamot. Wow, vad den här luktar gott. Fredrik älskar också den här. Älskar den, luktar superfräscht, lite sött, inte överdrivet. Jag har så mycket duschtvålar från Body Shop fortfarande. Så nästa gång jag kommer köpa en duschgel, vilket är väldigt väldigt långt framåt, så kommer jag nog köpa om den här.
För den är helt fantastisk. Så den har jag skrivit upp på min. Den här ska du köpa så fort du behöver en produkt liksom. För den luktar helt fantastiskt gott. Plus att jag gillar verkligen konsistensen på Molton Browns duschgeler. De är lite tjockare, lite fylligare liksom. Och det gillar verkligen jag. Sedan så la jag i pappret, för att jag glömmer alltid bort att prata om det här. För att jag gjorde slut på min senaste häromdagen och öppnade då en ny, och då sparade jag pappret. Det här är Himalayan Charcoal Soapen ifrån Body Shop. Det är alltså en svart tvål som jag älskar att använda till mina sminkborstar. De kostar 50 spänn på Body Shop. Och de är, förutom att rengöra penslarna perfekt och svampen och sånt, så är den antibakteriell, vilket är fantastiskt bra. Älskar det, dödar verkligen alla bakterier, även om man råkar missa något litet steg på dem liksom. Älskar den. Sedan har jag också gjort slut på jag ska bara få upp den här igen, jag håller på att tappa Gentle Cleansing Milken, också från Cien. Den här har jag haft i duschen, för att jag gillar att tvätta mitt ansikte i duschen, även om det kanske inte är jättebra. Gillar att använda det i duschen för att den är så snäll. Och den här ställde jag in efter att jag gjorde min sen recension. Tyckte att det var riktigt bra. Vill ni höra mer om den så finns det ju i Testa Lidls hudvårdvideo. Men jag tycker om den, så den har jag använt slut på. Sedan har jag gjort slut på lite ansiktsmasker. En del kanske ni inte har sett än. Den här har ni nog redan sett på Instagram. Jag gör ju mycket såna här små Instagram tutorials. Kika gärna in på Instagram hörni. Det här var en Illuminating Holographic Sheet Mask ifrån Chock Chock. Okej, kanske, jag vet inte vad märket är. OK eller whatever. Den här var okej. Fitten var inte så bra på ansiktet, så kommer nog inte köpa om. Den här däremot gillade jag, från Tony Moly. Den här har jag fått i någon av kalendrarna. Det här är, oj, jag får hålla den upp och ner, för att den är, det kommer ut serum fortfarande. Det här är I'm Real Rice Mask Sheet Clear Skin. Och den här är alltså rengörande och återfuktande. Den här gillade jag jättemycket. Den här har också skrivit upp på min lista. Men jag har ju på riktigt, utan att räkna, de har jag säkert 120 sheet masks. Skulle behöva sälja av lite, känner jag. Men det är en annan historia. Så jag kommer inte köpa den här, men jag har skrivit upp den, för den mådde min hud riktigt bra av. Jag har också en ifrån Simple, och det här är Pollution Protect Sheet Mask. Den här har jag också fått i någon typ av box. Helt okej, kändes bra. Fitten på ansiktet var väldigt, väldigt bra. Den här använde jag bara häromdagen i inspelande stund. Åh, oh, nu har jag lite mascara runt det här, vi provocerar. Så att jag har, nej men alltså jag tyckte om den. Jag vet inte riktigt vad den här kostar, för att jag tror som sagt att vi har fått den här i någon kalender eller box eller någonting. För den har inte jag köpt själv, så jag har fått den i någon typ av box eller något. Men jag skulle nog kunna tänka mig, jag har inte tittat på ingredienserna så mycket, men det ser inte ut att vara alkohol högt upp. Det ser bra ut, glycerin, agave, americana stem extract, det tror jag är bra, kaffein. Ja men alltså, min hud kändes åtstramad och fin i den här. Så att, skulle kunna tänka mig att köpa om beroende på priset. Sedan har jag också en duschtvål ifrån The Body Shop, och det här är Cactus Blossom, som var vårdoften 2019. Och herre jävla vad gott den här luktar. Jag har nog inte så många duschar kvar, jag kanske har en eller två duschar sån här kvar. Men jag har flera body butter, och den ser jag fram emot att whip out när våren kommer. För jävla vad gott den här luktar. Den här måste Body Shop ta in igen, för det är fan i mig en av de bästa, mest unika dofterna. För den luktar verkligen lite fräscht, ganska milt. Och det som jag antar är kaktus då. Så jävla här i alla fall. Cactus Flower Extract. Älskar det, älskar färgen också, den är snorgrön. Apropå Body Shop så har jag också gått igenom två såna här. Det här är Peel Off Mask Tea Tree ifrån The Body Shop, som man liksom blandar ihop till en GG Moja, lägger på ansiktet, peelar off. Älskar denna. Den är, älskar Tea Tree, men det är lite för starkt för min hud. Luktar för övrigt som en dröm. Men den här formen funkar jättebra. Den är också återfuktande och rengörande, vilket jag verkligen, verkligen tycker om. Sedan har jag en rengöring från Kiehl's, och det här är Cucumber Herbal Conditioning Cleanser. Och det här är en tvål som löddrar. Fredrik köpte den här först, och sen så tyckte inte han om den, så jag snodde den. Och jag faktiskt tyckte om den, för att vara en rengöring som löddrar, så har jag faktiskt verkligen, verkligen tyckt om den. Tydligen, för jag har gjort slut på den. Så att det är en bra cleanser, men jag föredrar cleansers som torkar ut min hud lite mindre. Även om jag inte kände mig stram eller torr efter att jag hade använt den, så tänker jag att i det långa loppet så tror jag att den hade torkat ut min hud lite om jag hade använt flera. Men Kiehl's är ett av mina favoritmärken. Jag vill jättegärna testa mer från Kiehl's, för det är så himla bra. Oj, nu slängde jag ner något. Sen har jag såklart gjort slut på lite body butter från Body Shop. Jag har gjort slut på den sista som jag hade kvar från förra året, och det här är Vanilla Marshmallow, som är en av mina favoritdofter någonsin.
från Body Shop. Åh, det är en väldigt, väldigt söt vanilj. Och den här har kommit typ väldigt, väldigt lik doft i år, som heter Warm Vanilla. Det har jag bunkrat på sen jag slutade på Body Shop nu då. Och älskar den här. Så jävla bra. Ni vet att jag älskar Body Shop. Sen är det också gjort på två sådana här minis från julkollektionen. Det här är päron, det här är plommon. Jag tror eventuellt att jag har någon mer sån liten här i någonstans. Men oavsett så älskar jag de här dofterna med alla tre juldofterna i år. Det är alltså plommon, päron och den här vaniljchokladfräsen. Päronen älskar Fredrik. Han är frälst. Och det är jag också. Det är som en söt päron. Älskar, älskar, älskar. Har ni inte varit och doftat på Body Shops dofter i år, juldofter, så borde ni verkligen göra det. Sedan har jag tagit slut på en foundation, och den här trodde jag aldrig skulle ta slut. Den här var så gammal, men jag har gjort slut på den. Även om det inte ser ut så, så har jag det. Den har bara legat skakat runt lite nu. Det som är kvar, det går inte att få upp någonting mer ur den här. Det här är Marc Jacobs Remarkable Foundation. Det här är den mest fulltäckande foundation som jag någonsin haft på mitt ansikte. Den är nice. Det är den. Men jag kommer nog inte köpa om. Faktiskt. Sedan har jag gjort slut på Murad Invisibler Perfecting Shield SPF 30. Det är en SPF med lite blurrande effekt. Gillar att ha den. Den har jag gillat att använda när jag inte haft något smink, bara för att blurra huden lite. Men funkar inte så bra med smink. Jag har gjort slut på en cleansing oil ifrån Kix Beauty. Den här har jag verkligen, verkligen tyckt om. Jag har faktiskt en till redan som står i duschen. Det här är min favorit cleansing oil när jag gör lite mer kreativa sminkningar. Du vet, jag behöver ha olja överallt, typ när jag sminkar ner så här och så. Har mycket glitter kanske, du vet. Ja, men bara för att få loss allting. Svinbra, det är verkligen en rengörande olja. Som jättebra första cleanser på alla sätt och vis. Så den tyckte jag också om. Sedan har jag gjort slut på min Glow Misty från Linda Hallberg Cosmetics. Fy fan vad den här är bra. Jag kommer spara den här lilla flaskan och fylla på med annan setting spray för att ha i väskan. Men jag älskar den här, sjukt bra mist. Ger verkligen glöd, alltså lyster i huden. Snacka om Glow Mist. Handkräm från CCS. Det här är handkrämen i collab med Therese Lindgren. Den här hittade jag i en handväska som säkert är... Jag har säkert inte använt den innan dess. Den var typ halvtom på ett år. Och jag tänkte, men den luktade bra, den kändes bra. Så jag bestämde mig för att, nu slängde jag iväg korken. Bestämde mig för att göra slut på den. Och den var nice. Oj, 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 oj. Nu har jag byggt ett berg. Åh nej. Du vet, jag bygger berg här framför mig. Och nu går det åt helvete. Och nu slickar Harley på korken. Det går bra nu. Lite mer masker har jag. Aloe vera masken från Body Shop Sheet Mask, skitbra, ni vet att jag älskar den. Sedan är det Pineapple Nose Mask, den här tyckte jag inte om. Alltså verkligen inte alls, den gjorde ingenting för min hud. Eye Gold Eye Patches från en Instagram tutorial. Jag gillade den, återfuktade mina underögon, men ingenting speciellt, kommer inte köpa om. Den här gillade jag verkligen, det här är Eye Mask från Sephora Collection. Oj, lite serum igen. En av mina bästa eye masker jag någonsin har testat. Och jag har en annan här från Patchology. De var också riktigt bra. Ja, alltså riktigt bra båda två. Skulle 100% kunna köpa om. Men jag har ganska många. Plus att jag köpte ett paket med Milk Makeups eye patches. Så de kommer räcka ett bra tag. Nu ska vi se här. Sedan är det en från Indie Beauty. Och det är alltså ett Therese Lindgrens märke. Och det här är deras Moisturizing Bomb Facial Mask. Älskar den här. Skulle kunna tänka mig att köpa om den inte hade parfym i sig. Men den har ganska mycket parfym och jag vill inte ha det. Eller vad ska man säga då? Jag har ingenting egentligen mot parfym i produkter om den inte irriterar min hud givetvis. Men jag har så mycket andra återfuktande masker som inte har parfym i sig. Så jag har typ svårt att motivera det även om den är billig. Men har du inget problem med parfymer och skiter i det, så är det en bra återfuktande mask. Det tycker jag verkligen. Sedan då. Fan vad mycket grejer det är. Jag har använt upp en Nourishing Body Cream från Rituals. Inte bara Body Shops. Jag försöker gå igenom lite andra också. Inte bara Body Butter. Den här gillade jag jättemycket. Speciellt doften. Luktar helt fantastiskt gott. Jag gillar ju Rituals. Eller mycket från Rituals. Och den här luktar helt fantastiskt. Jag hade aldrig testat någonting från den här serien innan. Men jag fick en eller två till saker från den här serien i alla kalendrar och sånt. Så att ni kommer få se den fler gånger. Men det här är absolut en serie som jag skulle kunna tänka mig att använda fler gånger i framtiden. Och bodycreamen kändes fantastiskt. Jag har fått några till som faktiskt ställt redan vid mitt nattduksbord. Så hey, apropå Rituals så har jag testat den här två gånger. Wonder Masken som ni har ravat om.
Det är alltså en mask som du blandar med vatten och applicerar. Helt okej, men alltså ärligt talat så föredrar jag mycket andra djuprengörande masker. Jag tycker inte att den gjorde så mycket för huden, så kommer nog inte köpa om. Sedan så är det Skin Treats Clear and Pure Enzyme och AHA peeling till kroppen. Den här däremot, det här måste ju vara en av Skin Treats bästa produkter, och då har jag testat en hel del ifrån Skin Treats. Sjukt, sjukt bra. Verkligen. Vill ni testa från Skin Treats och behöver en bra skrubb till kroppen? Absolut, svinbra. Tycker jag absolut ni ska kika in. Jag har en setting mist ifrån L'Oréal. Och L'Oréal har en Infallible Fixing Mist, en av mina favoriter. Jag vet att den här är väldigt divided, några älskar, några hatar. Anledningen är för att man måste skaka den då med den här lilla kulan. Så att det vita typ som är längst ner separeras i hela flaskan. Folk säger att man får vita prickar, jag har aldrig upplevt det. Tycker om den här jättemycket, annars hade jag inte tagit slut på den. Jag har också ett serum, eller vad man ska säga, från Anne-Marie Börlind. Och det här är Hyaluronic Shaken, är en av mina favoritserum, eller vad man ska kalla, of all time. Det här är alltså rosvarianten som ska återfukta och lugna huden. Det tycker jag verkligen att den har gjort. När jag har haft perioder där jag behöver lugna min hud lite extra och inte använda så mycket starka produkter, så har det här varit en räddare. Älskar den här, hade kunnat tänka mig att köpa en ny också. Men jag föredrar ju Hyaluronic Shaken då, som är mer återfuktande. Jag tycker liksom att det är den här fast mer fukt, och det gillar ju jag. Så det är inte det att den är dålig, jag bara föredrar den blåa då. Jag har en svamp ifrån Morphe som har spruckit vid tvätt. Den här gillade jag inte. Jag gillar mycket mer den som är rund, ni vet, och så är den platt på sidan, eller liksom trekantig längst upp. Mycket bättre, de är helt olika i mjukhet och allting. Och vad illa den här luktar, jag måste nog ha lagt den här i blöt så den har ruttnat lite. Tyckte inte om den här så mycket, kommer inte köpa om, i sådana fall hellre den andra. Plus att den sprack efter bara kanske 20 tvättar eller så, och då var jag ändå väldigt försiktig. Sunscreen Mousse ifrån Evy, det här är alltså en SPF 50 till kroppen. Eller jag har använt den till kroppen. Väldigt, väldigt dryg, verkligen en favorit. Den här kommer jag köpa när jag är dålig med SPF på kroppen, förutom här på vinterhalvåret, men jag har också ofta väldigt täckande kläder. Men det här har varit en jättefavorit hos mig och Fredrik, så att den här kommer vi absolut att köpa om. Men kanske till sommaren eller till våren. Nu ska vi se här. Sedan har jag en liten mask från märket Yves Loom, och det här är en Rescue Mask. Yves Loom är väldigt, väldigt dyrt. Jag älskar en del av deras saker, det här var inte en favorit hos mig. Den är bra, men ingen favorit. Jag har också en handtvål, det här är Tahitian från Body Shop, en av mina favoritdofter, det är från spa-serien. Luktar lite vanilj, lite någon typ så här sidelwood eller trä av något slag, väldigt väldigt fräsch, älskar Body Shops nya handtvålar i pumpformen så här, så jävla bra. Jag har en just nu på toan som kanske förresten var slut, men då får ni se den i nästa empty, och det är Juicy Pear som är juldoften, och den är amazing. Men jag älskar Tahitian, kommer absolut köpa någon gång i framtiden. Ida Weiss Intensive Hair Mask. Jag hatade shampoo och balsamet, masken var okej. Hatar förpackningen, kommer inte köpa om. Kommer inte heller köpa Ida Weiss shampoo och balsam, rekommenderar inte det. Jag använde bara två tvättar, mitt hår blev kaos. Så jag kommer inte använda det. Sen har jag några såna här, lite olika, jag behöver kanske inte visa alla. Såna här som jag fick i lite kalendrar, du vet, duschtvålar och sånt som jag haft med när vi har varit iväg lite. Helt okej. Jag har en... det här är en body soufflé ifrån Skin Treat. Älskade. Konsistensen var verkligen som ett... den luktade så gott också. Det här var ju doften Black Crowberry och Black Quinoa. Älskade i alla fall den här. Strong contestant, kommer absolut köpa någon gång, skrivit upp. Men jag har ju på riktigt 30. Det är oöppnade body butter. Jag går igenom mycket krämer, jag älskar att smörja kroppen. Jag har varit väldigt dålig på senaste, för att jag har varit så himla himla trött och överarbetad. Men älskar ju att smörja mig. Sedan har jag en Wing It liner ifrån färg. Jag trodde aldrig att jag skulle gå igenom en eyeliner, men jag har använt den här typ varje dag, även om inte jag visar det så ofta, för att tightlina mellan mina fransar. Och det här är en av de bästa på marknaden. Älskar färgkollektions gel eyeliner.
Ögonkräm ifrån Clinique All About Eyes, en av mina all time favoriter. Jag har redan en ny i badrumsskåpet. Det är en av få ögonkrämer som jag verkligen tycker gör någonting. Det finns också en All About Eyes Rich som är extra bra om man behöver mer fett, alltså för att man har dålig fettproduktion. Men den här är superbra om man vill ha extra fukt. Den är också, sjunker in fint och ligger väldigt fint under smink. Solklar favorit och har redan köpt en ny. Jag har gjort slut på en mega length mascara ifrån Wet n Wild och den här har jag verkligen tyckt om. Den är lätt att applicera med så här i underfransen och allting. Det enda som är negativt är att jag tyckte att den torkade ut ganska fort. Jag tror att jag hade den öppen i så där max 2 månader och sen tyckte jag att den var helt torr. Och då använde jag väldigt lite mascara för att jag har ju alltid fransar. Men helt okej. Sen har jag tagit slut på ett puder. Och det här är Rimmel's Stay Matte. Ett av mina all time favoritpuder. Sjukt bra, kostar typ 50 spänn. Kanske, i Sverige kanske 70 spänn då. Sjukt bra. Kommer 100% att köpa om. Men jag har ju typ 50 plus puder. Så jag behöver knappast göra det nu. Men solklar favorit hos mig. Solklar. Inga konstigheter. Jag gjorde slut på nagelolja ifrån Idun. Det är nagelolja, den funkade bra. Jag gillade den mycket. Jag har ju slut på ett glitter faktiskt. Och det här har jag ju, de här är fortfarande de runda glittrarna från Makeup Store. Det här har varit ett av mina favoritglitter sedan jag var ett ungt barn. Så här ser den ut på Instagram, jag vet inte om ni kommer se, men det är ett holographic glitter i alla fall. Den heter Hologram, den heter inte det längre, tror jag. Jag har en ny förpackning med den här som är de fyrkantiga nya. Men jag tror att det är med det gamla namnet, för att jag jobbar ju numera på en makeup store. Och vi har inte den här i butik, men vi har ett annat som är väldigt väldigt likt, som jag tror, och kvotar mig inte på det för jag har inte lärt mig alla namnen, att den heter Helix. Men jag är lite osäker, men oavsett så är det holographic glitter och den finns kvar i butiken, jag är bara osäker på namnet. En av mina favoritglitter av all time. Alltså jag har använt den på varje nyår sedan tidernas begynnelse liksom. Älskar. Och då har inte jag varit en sminkperson tidigare direkt. Jag har lite små strunt här i botten. Jag har en handkräm, det är väldigt lite handkräm jag har gått igenom. Jag tror att jag har öppnat väldigt många nya. Jag har en ny handväskan, jag har en på jobbet, jag har en ny vid datorn. Alltså så. Så att jag tror att det är därför jag inte gått igenom så många. Och sen går jag igenom jättemånga direkt sen. Det här är i alla fall Rich Plum. Alltså Body Shops juldoft. Älskar, så jävla bra. Wow, oj då. Nu slänger jag allt på marken. Sedan hade jag en liten fix plus som jag fick i någon kalender eller någonting sånt där. Jag använde slut den på typ 2 dagar för att den är så liten. Det kommer inget mer. Jag hade den i handväskan, älskar fix plus. Och sist men absolut inte minst så har jag ett bioeffekt litet serum som jag inte tycker är bra. Nu slut. Då syns vi, jag bara skojar. Men det var allting, det var ändå ganska mycket. Det blev en 20 minuters video, precis som vanligt när jag gör empties. Även om jag försöker rappa på. Många av de här produkterna pratar jag om varje empties. Så sätt på empties spellistan, jag lämnar den ner i beskrivningen. Kika på fler empties, tagga det på årsempties eller det är jag. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!